kohtaa, kun laitetaan paperit, niin se huomaa, kun on päällä. Välkomna till Stockholm-Arlanda och den här lokala tiden är 10:09. Av säkerhetsskäl med att du sitter kvar med säkerhetsbältet vatten, håller stolstryck och bord uppfyllda och missgångarna är utgångna fria från handbagage. Det gäller tills skylten med säkerhetsbältet är släckt. Du får nu använda din mobiltelefon om du önskar. Du blir vara försiktig när du öppnar bagagehyllan så att inget faller ut och kontrollera gärna så att du inte glömmer någonting ombord. Rökning är tillåten först när du kommer till ett rökområde. Welcome to Stockholm-Arlanda Airport, where the local time is 8:50 a.m. For safety reasons, please remain seated with your seatbelt fastened. Keep seat back and table on flight, and the aisle and emergency exits free of cabin baggage until the fasten seatbelt sign has been switched off. You may now turn on your mobile phone. We ask you to open overhead compartments carefully to prevent baggage from falling out, and please check so you don't forget anything on board. Smoking is only permitted in designated smoking areas. We would like to thank you for flying as SAS Star Alliance, and we look forward to seeing you on board again soon. Thank you and have a good morning. Gracias.